är inte mer lönan. Vad säger du, Lisa? Ska vi avrunda? Vi avrundar. Om ni svar, kan ni svara oss nu då? Heja de gule! Framåt för seger! Ja, så bra! Jättebra, jättefint! Ska vi avsluta? Sjog ut nu. Hej då, Lisa! Tack så mycket, mina vänner. Vi sätter gul! Vi sätter gul! Vi sätter gul! Vi sätter gul! Så vill jag att ni hjälper mig att välkomna en tidigare hjälte. Nu är jag hjälte på hemmaplan, inte minst hemma med alla barn. En stor applåd till Fredrik Berglund. Du har ju ganska bra tips sen tidigare under säsongen. Vi har ju pratat lite inför många matcher, du och jag. Och många av dina tips har stämt in. Hur tippar du idag? Jag tippar 3-0, gör jag. Och det är realist, jag säger. Spelarna behöver applåder. Mest. Och sen har vi inte vunnit än. Det är jävligt viktigt att komma ihåg det. Jag har inte vunnit än. Men vi är otroligt glada över att vara här och ha den här möjligheten att få titta och njuta av att Elfsborg har den här möjligheten. Någonstans är det så måste du känna lite likadant. Jo, absolut. Och det är väl något som vi har pratat om i spelargruppen här är att HF vann förra året. Då satt och din bussjävel på väg hem från Gais-matchen när de vann sitt SM-guld. Och hur kul är det att vinna ett sånt SM-guld utan att kunna göra det på hemmaplan för fullsatta läktare, för sina egna egen publik, är såklart en möjlighet som inte kan bli bättre. Det går om man skulle skrivit ett scenario här, skrivit en bok om säsongen och önskat ett slut, så klart att det här är det perfekta slutet under förutsättning att nu vinner. Säger den alltför diplomatiska Jörgen Lennartsson en riktigt. Niklas Hult!
Du, det där kändes som de menar. Ja, det kändes som att de har druckit en del av det. Du tror att det är det som krävs? Du, alltså, vi tycker ju oerhört synd om dig. Hur ledsen är du på en skala? Ja, jag är sjukt ledsen egentligen, men ja, om den här dagen blir som jag har minnat den ska bli så kommer jag nog bli fruktansvärt mycket gladare efter matchen. Stort tack för att du kom hit, kriga på dig och lycka till i framtiden. Årets största applåd! En timme kvar till matchstart och jag står här med Niklas Hult. Niklas, du fick en oerhört varm applåd här. Hur känns det? Nej, det är oerhört kul. Det är skönt liksom att få reda på liksom att de tycker man har gjort något bra på fotbollsplanen. Och nu har du varit med hela året och så får du inte vara med sista matchen. Ja, det är väl typiskt. Det är det här man har drömt om, liksom, det här man längtat om. Och det här man har krigat för hela säsongen. Men det, ja, jag missar den, men jag kommer försöka göra allt jag kan för att peppa de andra. Ja, hur gör man då? Nej, det går in och med liksom glatt humör och säger liksom att det är inte så farligt här. Det är bara att gå ut och köra. Ja, är det någonting annat att tänka på än att gå ut och göra? Bara köra? Det är bara skoj? Ja. Alltså, det är klart att det går inte att undgå att det är så himla viktigt, men alltså, alla är förberedda till 100 och det, gör vi vårt jobb så kommer det bli bra. Ett sånt där skräckscenario. Jag pratade med Ahmad Ojavo här förra veckan. Han säger att när jag står 0-0 i halvtid och så nu kanske Malmö leder med 1-0 där uppe, kan det smyga sig på lite nervositet då eller? Ja, alltså, jag tror alla är nervösa redan nu innan också, så det spelar nog inte så stor roll. Är du nervös? Alltså, ja, jag är fruktansvärt nervös. Jag har inte kunnat sova någonting på flera dagar nu och det har varit riktigt jobbiga dagar och nu timmen innan är det värsta. Usch, fy fan. Har du varit med om en sån här toppstrid någon gång när det verkligen är sista matchen det hänger på ett mål och sådär? Nej, jag har aldrig fått uppleva det innan, så det, vi har snubblat lite tidigare och de åren som jag varit med innan. Så, men är det mest optimala? Ja, det är otroligt roligt. Din skada då, Niklas, hur är det med den? Ja, det har gått 3 dagar sedan jag opererade mig, så fruktansvärt stora framsteg. Ja. Men ja, det kommer ju ta tid. Alltså, vi pratade med Ahmad Ojavo här, han hade börjat att rehabba efter en vecka. Hur blir det med dig? Ja, det är svårt att säga. Baksidan är väl lite mer känslig. Så det kommer nog ta lite längre tid. De har sagt att ja, jag ska tillbaka om 2 veckor och kolla upp det och se vad de säger då. Så han var nöjd med operationen? Det var han. Det var han. Så det är ju alltid positivt. Det är alltid positivt när läkarna är nöjda. Så. En bra början. Det är ju jättebra början. Hur lång tid ska du få gå med detta? 3-4 månader säger de. Okay. Men jag hoppas att jag har bra läkekött så att det går snabbare. Ska vi pröva oss på lite? Du var lite blygsam här med slutresultatet. Har du ändrat dig nu bara på den här lilla stunden? Ja, ja, alltså 2-1 är ju ett bra resultat. Bara vi vinner så det spelar ingen roll. Ja, vi kan låta Åtvidaberg göra ett mål också. Det är kul för dem. Ska du in i omklädningsrummet nu eller gör du? Ja. Det har jag tänkt att peppa dem lite nu precis innan. Har du pratat med dem innan idag? Är det är full laddning alltså? Det är klart det måste vara, men är de riktigt nervösa nu? Ja, de är många rutinerade naturligtvis. Jo, men det är klart att det spelar nog inte så stor roll. Alla vet att det är så mycket som det gäller. Liksom. Alla är nog jävligt nervösa där inne, så man får gå in och försöka lugna ner dem lite. Men jag tror vi klarar av det på ett bra sätt. Det är bra, Niklas. Tack så mycket. Det är lite lugnt. Två nyförvärv här. Jag vet inte fan om någon plats är det. Ja, det går Thank you.
Oh!
Nej, det är klart. Det säger man nu så här? Jag ser att du har lite tårar i ögonen. Har du någonting att säga så här efter matchen? Underbart. Det är så? Helt underbart. Fantastiskt. Att man får vara med om det ytterligare en gång till, det är helt underbart. Det här är det optimala. Absolut, det är det. Man väntar på år efter år och vi har haft tur att vi ändå vann guld för 6 år sedan och nu är det dags igen. Hur har dagen varit? Vi har varit på arenan sedan 8 och tipparbetat och sen åt vi lite och sen var vi här igen och sen sålde jag lite souvenirer och sen har jag varit ute och fotat och sen nu är det bara firande som gäller. Ja, vad händer nu här? Nu är det guld hela kvällen. Ja, nu är det torget som gäller. Sen är det rum på Grand och sen ska det bli party. Får man en kram? Det är ja, Johan Larsson, grattis! Tack så hemskt mycket! När tog du en cigarr sist? Ja, det var inte igår. Det var väl studenten eller något sånt där. Du, det är en sån här match. Det är det optimala som har hänt idag. Matchen glömde, det blir 1-1, men det var inte mycket att säga om. Det är skitsamma. Det hade aldrig hänt om vi hade haft kniven på strupen. När vi hör att Malmö ligger under med 2-3-0 så är det liksom... Ja, fine. Vi vet att vi är klara. Hur var det med nerverna innan matchen och sånt där? Var det... Ja, det har varit den längsta dagen i hela mitt liv och ändå började matchen 3. Jag vaknade 7 och var så pigg så jag visste inte vad jag skulle ta vägen. Så här, det är så skönt nu så det liknar ingenting. Grattis! Ja, det är inte mycket att säga mer än grattis, Jon. Nu börjar jag få gå in på det här. Ja, som tur var. Ja. Vad säger vi om matchen? Det var inte mycket att säga om. 1-1. Nej, det var ju lite spänt i början. Sen fick vi 1-0. Kontrollerade. De hade ju ingenting att förlora på. De bara körde ju tuta framåt allt vad de orkade. Men det blev lite svajigt.
Men vi håller 1-0 till halvlek och det är bra. Och så får vi reda på att de blir de 1-0. Och sen, då kändes det ganska tryggt och sen står man ju 2-0 där. Hur har dagen varit, Jo? Jobbig. Så. Ja, man ville bara ut så snabbt som möjligt och spela. Det var nästan jobbigt att bara gå och vänta på matchen faktiskt. Och nu är det bara till att fira resten av kvällen. Ja, det kan du lita på. Det kan du konstatera. Ja, det kan du räkna med. Grattis. Tack. Grattis. Tack så mycket. Hur har dagen varit? Dagen har varit väldigt lång faktiskt. Steg upp tidigt och det var inte så att timmarna sprang iväg direkt utan det smög sig på sakta men säkert. Och, nej, det är så skönt nu, det är bara att njuta hela kvällen, hela veckan och hela ledigheten. Det är bara supa in så mycket man kan. När ni fick de här meddelandena under matchen att Malmö låg under och sånt där, kändes det lugnare då? Jo, men det är ett intryck som man får ta med sig. Liksom. Vi sprang runt och pratade lite om det och vi visste att de förlorade liksom, de låg under med 2-0 och vi hade ett lika oavgjort resultat så att du blir inte så stressad utan du kan liksom värdera lite mer och spela lite mer på det resultatet så att det är fantastiskt skönt. Kändes det spänt när ni gick in? Nej, men det var som jag sa innan, man får supa in känslan bara och njuta. Bara ha roligt? Ja, bara njuta, det är så få förunnat att få vara med om en sån här stor grej så att det är bara att njuta så mycket man kan och bara gå ut här och ta in alla intryck som man får i publiken och allting så att det är så mycket glädje. Nu får ni ta emot jubeln på Stora torget också. Det gör jag mer än gärna, ska jag säga dig. Okej, grattis. Tack så mycket. Tack så mycket. Stefan Andreasson, det är bara att säga grattis. Just det, ja, får du gärna. Det är inte mycket att tillägga. Nej, vi är bäst igen. Även om vi alltid varit bäst. Men nu fick vi det bevisat kanske genom att vara för högst i tabellen. Har det varit ett pressande höst det här tycker du? Ja, det har nog varit oerhört jobbigt. Torsdagen var ju bland det värsta man upplevt någonsin tror jag, i fotbollen. Med vår vändning i Mjällby, eller vändning att vi gjorde mål och sen att inte Malmö vann. Det är klart att det är inte bra för hälsan. Men det föll på plats, det som vi var förtjänta av sen. Säsongen börjar, så kändes det. Och sen att resultaten gick så att säga er väg de sista dagarna. Men fotbollen är rättvis ibland och det var den i år tycker jag absolut. Det verkar ju som de flesta topplagna skakade lite grann i slutet här på Ja, så är det väl i och för sig. Det är fotboll, så det är jävligt bra. Det är många lag som kan slå alla. Så. Men det är att vi var förtjänt att vinna 2012, det är ett av de mest förtjänta gulden någonsin, känns det så. Hur har dagen varit för dig, Stefan? Jag var ganska lugn, har inte varit så hysterisk som... Men det är inte slut än? Nej, det är ju nu det börjar, det roliga. Än en gång, grattis! Tackar! Tackarna! Jag älskar dig! Vi pratade med Niklas Hult alldeles innan här och... Ska vi se vad han säger? Ja. Fy fan vad skönt. Så jävla gött. Vad hände? Du skulle in i omklädningsrummet precis innan vi pratade. Vad hände? Ja, det var väl som jag sa där innan att alla var sjutaggade och liksom man kom in där och man fylldes av den här energin och man blev... Det blev någon slags meditation där inne. Ja, men det blev det verkligen. Jörgen läste ju en bok. Det sista han gjorde innan vi gick ut till matchen så läste Jörgen, jag trodde om det var Gretzkis bok eller någonting, så läste han ett litet kapitel där, ja exakt, om hur det är och liksom få vinna. Och så här, det var väl det som han ville få fram. Och det blev taggat där då? Det blev jävligt taggat, så det var kul. Ja, vad har du fått här nu? Är det en liten maskot du har fått här? Ja, jag fick en liten maskot av två tjejer och sen så fått av Gulligana. En t-shirt. Ja, men nu får du ta det lugnt ikväll eller hur ska du göra? Ja, lugnt och lugnt. Ja, vi får se hur det blir, men jag ska inte riskera någonting, men lite dans kan jag bjuda. Ta emot jublet på Stora torget. Ja, det hoppas jag. Tack Niklas. Tack så mycket.
Nyförberg är klar! Yes!
2013. Vi vill sälja 10 000 seriebiljetter. Ni sponsorer lägger nollan bakom när ni satsar. Vi ska vinna 10 år idag nu! Njuter du, Ali? Det kan du ge dig 17 på. Men en annan har ju varit med. Det börjar bli rutin nu, vet du. Jag har varit med innan. Hur var det? Hej! Roddan till landslaget. Hej! Får vi se dig? Den här kön utanför nu. Det är snabba och precis.